Ja. Som alla märker så håller ljuset från verkligheten på att rulla in över landet. Det är nämligen dit det lutar. Och det är mycket att prata om nu. Dramatiken är, som alla vet, rätt påtaglig. Och ja, det kan man väl inte säga något annat om än att det är efterlängtat på det viset. Det finns en del att prata om, som sagt. Och idag så är det den 11 november 2020. Och idag så, ja, då är det onsdag och då är det dags för onsdagsmys. Ja, och valet i USA blev precis vad vi har sagt att det skulle bli, och den dramatiken är tilltagande. Det här med att utse presidenter via massmedier är ju lite eljest, skulle man kunna säga. Det måste finnas en rättsordning i botten på det här, och inte i form av vad enskilda mediala utlopp eller mediekanaler tycker är lämpligt eller inte. Och det här är en större fråga, och vi kommer tillbaka till den frågan för svenskt vidkommande, och alldeles särskilt med avseende på att den amerikanska säkerhetsrådgivaren Robert O'Brien, han tyckte att det handlade om det svenska rättssystemet en gång, och minsann, han kommer att bli sannspådd, tro inget annat. Det amerikanska valet handlar till stora delar om valfusk, naturligtvis. Det är själva principen i det här. Och valfusk har förekommit i västvärlden och på andra platser under väldigt lång tid. Det här har använts av CIA för att tippa val åt olika håll i andra länder. Och naturligtvis är det ju ingenting som skulle förekomma här. Att man skulle få för sig och be CIA göra det här, så slapp man, så att säga, stå med något ansvar själv. Då har man ju verkat utan att synas, så att säga. Det är ju en gammal känd princip för svenskt vidkommande. Och vi ska få se prov på hur illa det kan bli när man har en grundbult i samhället i form av folksuveränitetsprincipen här. Och ingen maktdelningsprincip. Och först som sist så vill vi som alltid tacka otroligt mycket för det fina engagemang ni visar när ni tittar på kanalen och ber era vänner och bekanta prenumerera på den här YouTube-kanalen alltså. Och att ni följer Facebook-sidor och söker vänskap. Jag har några stycken kvar fortfarande till 5000, 100 ungefär eller så. Något hundratal, 200 kanske. Ja, spelar roll. Det är i alla fall några stycken kvar, så ni får gärna be folk söka vänskap med mig. Det går bra. Och Marcus behöver påfyllning, helt enkelt sådär. Och det är mycket, mycket bra när ni fördjupar er. Och det har ni blivit otroligt duktiga på, att använda bloggen och sökrutan. Det är väldigt, väldigt bra när ni gör det. Det blir ett enormt lyft för trådar och sånt när ni länkar artiklar därifrån. Och de är ju ofta då källhänvisade också, så det är liksom inte sådär, ja, källa på det, va. Det finns där, allt som oftast då. Och ja, inte de här själsliga sagorna givetvis, men ja, i övrigt så finns det där. Och det här är ju, som sagt, det moderna kriget vi befinner oss i just nu. Och vi tackar naturligtvis också för era fina bidrag och gåvor på Swish och Patreon. Vi uppskattar det otroligt mycket. Och så slår vi ett slag för helgen som kommer alltså. Då har vi en kulturtillställning, och ja, vi kommer naturligtvis prata om vad som är kultur och vad det innebär, och ja, hur den, så att säga, påverkas av geopolitiken och ekonomin och de här vanliga sakerna då.
Och i USA, så då kan ni kontakta Sofia Sjöberg i anledning av det då. I mån av plats fortfarande då. Det är inte jättemånga om ens några, men om ni är intresserade så hör av er dit i alla fall. Det är elektronik som är det stora, eller ett oförväntat stort fusk för många säger de. Det tror vi inte ett ögonblick på, det har man vetat hur länge som helst. Underrättelsetjänsterna har ju uppenbarligen manipulerat val i andra länder, och att de inte skulle göra det hemma, det är ju naturligtvis rent nonsens. Såklart. Det är ju precis som Five Eyes i övrigt. Det ber man ju så att säga någon annan medlem i den strukturen där Sverige är med också göra i så fall. Det behöver man ju inte skita ner sig med själv, såklart. Och sen har man då de andra metoderna att fuska på som man naturligtvis begagnar sig av. Det är alltså en uppsjö med olika sätt, precis som vi sa. Så det visar sig nu att det är en hel uppsjö med olika metoder för att så här, kringgå folkviljan, eller vad vi ska kalla det för. Det har ju aldrig varit meningen att det ska finnas någon folkvilja som kommer till uttryck heller, utan det här är ju någonting som, ja, det ska bara ge sken av att det är så. Det har aldrig varit så någonsin, och absolut inte här i Sverige. Här har det helt säkert varit mycket värre än vad det har varit på i princip alla andra platser på jorden, och därför har ju vi här i Skandinavien en särskilt fin då folksuveränitetsprincip, där man kan väl säga så här lite snabbt sammanfattat då, att bankernas pengar, de kontrollerar den ekonomi som styr politiken, och så har man då portalparagrafen regeringsformen 1.1 och att all offentlig makt utgår ifrån folket. Ja, men om det nu är så att politiken styrs av ekonomin som styrs av bankernas pengar, då blir det ju inte så där jättemycket offentlig makt i verkligheten. Noga räknat inget alls faktiskt. Det är inte så mycket ekonomi som kan existera utan pengar i dagens samhälle. Så redan där är det fel. Och sen har vi då ingen så att säga maktdelningsprincip här heller då. Det vill säga de här verkställande, lagstiftande och dömande instanserna då, eller grenarna, de håller inte koll på varann på det sättet som man har i andra länder för att det ska bli rättssäkert, för att det inte ska bli korrumperat. Och man kan väl säga så här, för de som inte kanske riktigt har förstått det än, så antingen är nog Sverige kanske det mest institutionellt korrumperade landet på planeten, eller också är vi helt snövita. Och nu måste man nog faktiskt börja ta ställning i den frågan alltså. Det går inte att tro gott om den politiska adeln. Det är helt omöjligt. Det finns inte på en karta alltså. Och det är väl också så att det här har man vetat om. Donald Trump, han visste om det här tidigt naturligtvis. Det är ju liksom ingen idé att försöka ta det här på en höft. Det här måste man planera lång tid innan. Det är enorma planeringshorisonter. Både så att säga på bredden och djupet. Alltså de här olika perspektiv ska då så att säga utvecklas parallellt, och det ska ske sekventiellt också för att nå önskade synergieffekter som så att säga slår in vidare i ytterligare perspektiv. Det är en riktigt avancerad historia att hålla på med det här när det handlar om att man ska försöka få bort en unipolär hegemoni. Det kräver sin man, och det kräver sitt samarbete och sin koordination. Det ska man inte glömma bort i de här sammanhangen. Och det är inte så smart nu att gå på den här bluffen med att det är länder som gör det ena eller det andra och så att säga krigar emot varandra. Den kulissen får man lov att släppa nu, därför att den här unipolära hegemonin som har verkat då i några hundratal år, den har så att säga en ganska så bra institutionaliserad grund i de här länderna, alltså i form av korruption då. En stark sån alltså. Och det måste man nog tänka lite mer på nu här, att det är kanske inte Kina som sådant här, utan det är kanske ett
så att det, eller kan, det här kinesiska kommunistiska partiet är naturligtvis korrumperat. Det finns säkert de som tror på vad de gör där också, men man ska ha klart för sig också att det här med att den här ambassadören som vi hade här i Sverige på 50-talet och så vidare som Myrdals kompis och de saker, han blev sen försvarsminister och när han var försvarsminister en stund där så gjorde han ju den lilla missen då att han delade ut landets telekominfrastruktur till Investor och Ericsson. Det var väl kanske det dummaste en försvarsminister någonsin kunde hitta på, men det var så han gjorde i alla fall då. Och i dagens läge så har ju alltså Ericsson bolag ihop med kinesiska staten då. Och den här kinesiska staten är ju naturligtvis ingen entitet som är homogen i så mått, och det är också en genomkorrumperad historia. Och man städar febrilt på alla håll och kanter i olika länder. Och som vi har sagt då i, ja inte vet jag, ett par miljoner gånger igen då, att de entiteter som så att säga kör den största driven för det här, det är ju naturligtvis de som har varit väldigt centrala för den djupa statens fortlevnad. Och det är till exempel då Kina, det är Ryssland och det är Turkiet för att hålla styrningen på Mellanöstern då, så att säga. Och de är naturligtvis inte så där superbenägna att gratulera Joe Biden till att han har blivit president. Det är ju liksom inte, det ska inte vara så helt enkelt. Och det vet man naturligtvis om i det här också. Vi knyter ihop det här på slutet här. Och, för det har ju kommit grejer idag som förmodligen inte kommer glädja alla lika mycket då, om man säger. Men det är ju ingenting som vi inte har sagt länge. Alltså, vi har sagt länge att det här måste komma. Det måste komma om det här. Och det börjar naturligtvis. De dokumenten kommer att föra med sig publiceringen av andra dokument. Och det är som sagt, lösningen kommer från arkiven. Och för vårt vidkommande kan vi också säga, vi kan fortfarande hålla fast vid att en väldigt stor del av den svenska självbildsrevisionen kommer att komma upp genom hålen i Estonia. Så är det också. Hur som helst, Donald Trump, han visste att det här skulle hända med valfusket. Det har de ju pratat om hur länge som helst, och han har då så att säga tillsatt en organisation, eller skapat en organisation, en Cyber Security and Infrastructure Security Agency. Det var ett långt namn. Och ja, vi kan väl säga så här att chefen på den organisation, eller för den organisationen heter då, han tog jobbet i anledning av att han hade som mål att bevara integriteten i valprocessen. Då kan man säga så här att antingen så har han gjort kanske Europas, men världens sämsta jobb då, efter med det här resultatet första gången, det var, verkar inte så lyckat, eller så var det faktiskt så att den här integriteten var ett sviktande kanske då, eller sådär, ja, och det var kanske dags att sätta dit lite integritet igen. Det ska man nog inte utesluta att en organisation som är skapad för att motverka valfusk, de sover nog inte på jobbet när de just har blivit skapade, och så att säga, det här är ett av primärmålen för justitiedepartementet och presidenten att hantera problemen med till exempel poströstning. Och det är ju klart att det är lättare då att angripa, ja, rent retoriskt att angripa till exempel poströster, för där har alltid förekommit fusk alltså, och någon gör sig lustig hit och dit och registrerar något. Så, men det är inte så där jättesäkert att det går så stora mängder. De stora mängderna är naturligtvis mycket lättare att påverka via datorer. Det är ungefär som att stjäla pengar. Men det är ju rätt knöligt att bära småsedlar om det ska bli stora belopp. Det är ju skrymmande. Men att göra som det här valet var då med de här glitcharna, det är naturligtvis mycket, mycket speciellt på det sättet att vid samma tidpunkt, och så är det Nevada, Arizona, Minnesota, Michigan, Wisconsin, Georgia och Pennsylvania. Där har det så att säga samtidigt skett då sådana här hängningar då, och det blev uppehåll i räknandet. Och sen har då så att säga det här
utfallet till fördel för Joe Biden. Och det i sin tur innebär ju att den här cybersecurity-enheten därför och kolla det här, de har ju antingen så att säga krattar manegen för det här eller också har de ju inte gjort det. Och det kanske man ska ta till sig nu också att det, och om nu Donald Trump har skapat den här organisationen och han håller på och gnäller på valfusk. Och inte lite grann, alltså det kan ingen har missat att han klagar på det här med valfusk. Ja. Men vad kan man säga så här att med minsta uns av självkritik så måste han ju ändå också inse att den här nya organisationen antingen har de inte gjort jobbet överhuvudtaget alls i princip. Eller också är han ganska nöjd med den här situationen och utfallet av valet av en anledning. Det här går inte att motsäga på det sättet. Men ingen har hört Donald Trump uttrycka sig om den här nya fina organisationen som ska hindra otillbörlig valpåverkan. Inte det lite lacho? Så säg. Och ja, många tycker väl då att det är otroligt och det är för jävligt och så vidare. Men verkligheten är den att så här har det alltid varit. Det har inte varit på något annat vis. De här valen när man har tagit olika länder i Latinamerika och gjort de här. Ja, då har det ju varit val också. Men det har ju alltid varit en fråga om riggat skit. Och en gemensam faktor för alla de här länderna, det är ju inte bara den delen att ja, det var en militärkupp och sen så blev det någon lirare där som tyckte att alla viktiga tillgångar, kraftförsörjningen och telekominfrastrukturen skulle kontrolleras av ett, ja, intressen som på andra sidan jorden då, alltså Investor alltså. Det kan man ju tycka är ju märkligt sådär, men sen när de var väl på plats då, ja, då var det som det var. Och så att säga att Ericsson skulle sakna inblandning i det här, det kan man helt enkelt glömma bort. Det är inte så det är. Faktiskt. Och det vet naturligtvis en hel skock med människor i Washington. Och en del människor börjar nu bli väldigt stressade för att en massa hemliga handlingar ska publiceras. Och de kommer publiceras helt säkert. Och vad som är ännu lite värre då i det sammanhanget, det är att det finns så att säga, på andra sidan i kulissen då, så finns det ju också arkiv och människor som har noterat saker, som har förstått att det här kanske vi inte ska torgföra vår vetskap om. Och det i sin tur kommer att leda till en massa nya upptäckter om att vår historia som vi har fått beskriven för oss, den har inte faktiskt så många likheter med vad den har varit i verkligheten. Vinnaren skriver som sagt historien, och det här kommer att bli helt otroligt dramatiskt i den närmsta tiden. Det här är inte frågan om långt bort nu, utan det här kommer dygn för dygn som vi ska se här nu. Och ja, Sidney Powell som har varit Michael Flynns advokat har ju själv sagt att hon ska bli FBI-chef, men just nu måste hon så att säga hantera frågorna kring valet. Och om då Sidney Powell eller Donald Trump vill publicera olika informationer som har säkerhetsklassning eller hemligstämpel, då är det ju, så kommer det bli så i så fall. Det kommer inte kunna bli på något annat sätt och det kommer inte någon kunna motsätta sig överhuvudtaget. Och ja, som sagt, det är ganska tråkigt att de här 6000 röstsvängningarna då, så här, som dök upp på de här ställen eller på de delstaterna som vi räknade upp faktiskt noterades. Och dessutom är det ju så här att den här cybersecurity-organisationen, den har
givetvis resurser och teknologi för att kunna övervaka valverksamheten. Alltså, man gör ju inte bara en sån och sen så gör man, liksom, låter man det vara så. Det, kanske de gör något bra eller kanske inte gör något alls. Eller, så är det ju inte. Utan det finns liksom avdelade resurser och teknologi för att kunna hantera och lösa uppgiften. Och det vet ju Donald Trump också. Så det liksom blir mer retoriskt att konstatera, varför klagar han inte på dem då? Nej, för att det måste vara så att de har haft tillräckliga resurser för att kunna hantera det här. Och sen måste det i sin tur då hanteras på ett sätt som gör att man får ett opinionsbildningsmässigt utfall som är acceptabelt och rättssäkert framförallt. Och det här är ju, så att säga, det är ju processer det också, men de kommer ju gå i en hisklig fart jämfört med vad de gör i normala fall. Så är det också. Och det här glitchen, det är ju så också då att den här kommer ju ha hackningen eller motsvarande då, den har ju då den har helt säkert då identifierats bombis av den här cybersecurity-enheten, och det man har gjort det i realtid också, såklart. Och det är ju naturligtvis också så att man kommer ju kunna härleda vad det här egentligen är gjort ifrån någonstans. Det kommer man också kunna göra, helt säkert. Det är ju inte så att de har suttit där och väntat och se vad som ska hända när de har vetat att det ska hända. Så är det ju inte. De har ju till och med en klar idé redan innan om vad egentligen härrör, emanerar den här insatsen ifrån någonstans. Och det kommer ju bli allt mer tydligt nu vad det lider. Var så att säga roten till det onda sitter. Och det kan man säga så här, det är väl förmodligen ingenting som kommer glädja Arsenalsgatan 8 så där in i helvete. Kan vi väl säga då. Och ja, det är väl ganska så uppenbart kan vi väl säga så här att stora delar av rättssystemet, det amerikanska, är naturligtvis införstådda med vad det här har varit för någonting. Och det är klart att de här högsta domstolsdelegaterna då i den amerikanska högsta domstolen, de är ju naturligtvis också informerade om vad det här egentligen är för någonting som pågår. Och varför man måste göra som man gör på, så att säga, utifrån det rättsläge där man befinner sig. Därför att det är återigen det här att har man opinionen med sig, då kan man göra vad som helst. Har man den emot sig kan man inte göra någonting. Det är bara så alltså. Och det är klart att det ser ju lite konstigt ut att då den man så att säga mäter opinionssiffror och så är ju då Joe Biden kanske den minst populära presidenten i amerikansk historia. Och ingen egentligen. Han är ju därför, han är emot Donald Trump i huvudsak då sådär. Medan Donald Trump på andra sidan får de högsta röstsiffrorna av en för en amerikansk president någonsin. Och ja, någonstans i det här så måste till och med en svensk börja inse snart att nu är det dags för självrannsakan. Det här var inte vad vi blev lärda i skolan eller vad vi trodde var verkligheten. Det var något helt annat. Och som sagt, man, ja, det är ju jättebra om högsta domstolen beordrar att det här ska räknas om och så vidare. Hit och dit. Det är ju viktigt det här med alla döda och att det inte förekommer hundar i vallängderna och så vidare. Vi pratade om det förra gången. De här, man vet då att de här vallängderna är förfalskade och att det har röstats på flera ställen samtidigt och så vidare och så vidare. Det här är en riktig soppa och det är ju så att säga en av hållpunkterna för västerländsk och amerikansk demokrati, och det här måste så att säga säkras nu en gång för alla. Och det har aldrig varit ens i närheten av att vara något annat än genomkorrumperat. Det ska man ha riktigt klart för sig. Och det här har ju med i grund och botten då, kan vi säga så här, för den djupa statens vidkommande, så är det ju frågan om så att säga att spela upp kulisser hela tiden, politiska kulisser. Och till exempel det här med corona
viruset då, så att säga, som vi återkommande säger då är fortfarande som man kan kalla för en obekant faktor när det gäller virologiska aspekter, men i alla fall så kan vi säga så här, det här till sin stora del är det här coronaförloppet skapat för att dölja det ekonomiska haveri som det valutafinansiella systemet skuldmättnad skapar. Och det där tror jag vi har pratat om så mycket så att vi kanske inte behöver prata om det så mycket mer just nu i alla fall. Vi kommer ju prata om det vidare givetvis, för det här kommer ju sen när så att säga den mer politiska, alltså den opinionsbildningsmässiga situationen är hanterad. Och det här först som sist kan man ju säga så här också, att den enda möjligheten för Donald Trump just nu är att så att säga ena befolkningen, det är ju så att säga att få det genom högsta domstolen så att säga, på rättsligt säkra grunder tala om att så här ser det ut, så att det inte liksom går att sitta och tjattra och tjura och skicka ut Antifa för att protestera och såna här grejer. Utan alltså, är det så att man vill ha ett samhälle och man vill ha i alla fall en rimlig nivå av lag och ordning, då får man ju faktiskt finna sig att rättssystemet måste också verka ledande. Här i Sverige har vi alltså inget sånt rättssystem överhuvudtaget. Noga räknat inte i Skandinavien. Och man kan väl säga så i de här sammanhangen så kan man närmast säga så här att Nasdaq och Dominion, de verkar följas åt på något märkligt vis i representation. Geografiskt kan man säga så där. Och ja, det är möjligt att de inte behöver telefonledningar, men sannolikt så behöver de det. Det är nog så, faktiskt. Det skulle man kunna säga kan verka lite. Och vem som följaktligen finns i bakgrunden här hela tiden? Ja, det får man helt enkelt reda ut och kolla på. Och det kommer naturligtvis att visa sig att Recep Tayyip Erdogan, som är en av dem som inte gratulerar Joe Biden, sparkar sin centralbankschef. Det kan man säga beror på att nu är frågan med pengarna på väg att komma upp i ljuset av verkligheten. Och vi undrar väl lite grann då så här att ja, den ryska centralbankschefen Nabolina. Ja, vi har sagt det förr och vi säger det igen. Om Nabolina får gå, då vet vi så här att nu är det skarpt läge och nu kommer det hända grejer. Det är möjligt, jag ska inte helt förkasta den möjligheten, att man lyckas och vill köra igenom henne på något vis i det här av en eller annan anledning. Det också handlar om opinionsbildning och förtroende för systemet, precis som Åsa Nisse Schamanen förklarar. Det är hans jobb och vi får väl hoppas då någonstans att vi i Sverige inte alltså åker på så in i helvete i onödan nu. Och det är upp till oss själva nu här. Alltså nu gäller det att upplysa folk så att de förstår vad det är som händer i de här sammanhangen. Det är asviktigt. Och shit, vilket bra jobb ni gör. Det är otroligt alltså. Det måste mer, ja, det går verkligen undan alltså, och det är så jävla roligt att se kommentarerna nu när ni sätter fart. Det är fan fantastiskt alltså. Jag kan säga så här, så var det inte alls för typ 15-20 år sedan. Det var en helt annan grej då. Ja, då var det så tunt med luft ibland, tyckte man. Och ja, reformdags alltså. Och det är själva syftet med det här nu. Och vi undrar väl om inte Nabolina kommer få lite covid vad det lider. Det brukar ju vara populärt i de här tiderna att man använder då den som ja, förevändning för olika åtgärder då när det gäller personal eller människor faktiskt. Och det är så att Israels har ministrar som varnar för krig i Mellanöstern om Biden vinner, och Joseph Biden är ju då vad vi ska kalla för en djupa statlig marionett då. Big time, alltså, och ingenting annat. Och som sagt, det här med att ha Hunter Biden och han själv då sittande i knät på den djupa staten i Kina är väl inte sådär superlyckat kanske. Den amerikanska befolkningen kommer ju inte uppskatta det naturligtvis på det sättet när det kommer fram som det kommer att komma fram nu
framgent. Det är också helt säkert. Det är pinsamt skulle man väl kunna säga när Joe Biden säger att han tänker inte ha någon sån här deklaration över att han har vunnit. Då säger han ju. Det är väl lite sådär, ja, och säga att man inte riktigt står för det då, att det är så. Att sen tidningarna väljer att deklarera att han har vunnit valet, det är ju, ja, det går ju hem i de svenska stugorna, eller gjorde i alla fall här för några dagar sedan när det gjordes. Men resten av världen fattade ganska snabbt liksom att, nej, det där vet inte, det där är nog inte riktigt lämpligt alltså. Det är det inte. Och ja, han tänker då ge sig på klimatförändringarna och covid och så systemisk rasism då i vanlig ordning då. Han tänker ha de här så att säga monumentala polariseringsfrågorna tänker han ha som ja, vägledare då helt enkelt. Och det kanske ändå är ganska symptomatiskt eller beskrivande för vad han är för figur i de här sammanhangen. Men det är väl ingen som egentligen trodde numera att Joe Biden var något annat sådär. I Japan är det, ja, kan man säga, det är färdighaft liksom. Den amerikanska, vill jag säga, men nej, japanska centralbanken, Banco Japan där, de äger nästan hela aktiemarknaden helt enkelt. Ja. Länder of last resort. Ja, den har varit skuldmättad i jättelänge och nu skriver till och med då DI att man har svag inflation, lågräntemiljö, extremt hög statsskuld och en bostadsbubbla som spruckit. Ja, jag kan inte säga så, men ja visst, alltså det är inte så hög statsskuld här, men vi har en privatskuldsättning som gör också att räntekostnaderna kommer kunna betalas då när så att säga folk inte har pengar. Och det ordnar ju så att säga stagflationen eller så att säga den krympande realekonomin, den stagnerande realekonomin. Stagget liksom är det där. Den ordnar den saken och det beror på deflation, alltså pengarna försvinner ut ur realekonomin och in i den finansiella delen av ekonomin istället. Och ja, det är väl lite halvsurt för de svenska medierna när de måste börja, ja, så att säga, erkänna gör de ju inte, men alltså börja skriva om då och få det, förklara varför de gör som de gör då, eller motsvarande skapa sig själv trovärdighet då. Och man kan ju uppenbarligen se på nätet nu jätteklart så här att, jag menar, om, ja, när Marcus Oskarsson uppträder i rutan då kan man, och så lägger någon upp en bild på det där, och då kan man säga så här, det blir rätt många kommentarer ju. Det måste man ju säga i alla fall. Och jag säger så här att det är ju inte bara Marcus Oskarssons fanclub eller de betalda trollen som skriver. Det är det ju inte faktiskt. Och ja, helt enkelt symptomatiskt, eller ja, ett tecken i tiden skulle vi väl kunna säga. Och när det gäller då den här rösträkningshistorierna så kan vi väl säga att Nancy Pelosi sitter väl lite sådär halv dassigt till då, för att uttrycka sig lite milt då. Och det kanske inte blir sådär jävla bra det här med kopplingarna, hennes mans kopplingar, det kommer nog bli ganska dåligt skulle man vilja, kan jag vilja påstå faktiskt. Och på tal om att sitta lite så här halvdåligt till, så ja, så var det med det lilla helgonet Kamala Harris faktiskt. Och hon har väl en del på samma sätt via sin man kopplingar till Kina och de här verksamheterna som Joe Biden och Hunter Biden har hållit på med. Det kommer också att exponeras med all önskvärd tydlighet. Och de här sakerna har man alltså varit medveten om jättelänge. Och man har låtit många saker ske för att kunna, så att säga, skaffa
ett säkert underlag för att kunna agera på det och sen i sin tur då efter också samtidigt förbereda opinionsbildningsmässiga klimatet och gör det mottagligt för den här typen av information. Så att folk förstår att det här är större, det är mer systematiserat, det är systemiskt, institutionaliserat. Människor måste förstå att de har varit grundlurade. Och det kommer ju naturligtvis att ta sin tid och därför är de här, så att säga, också processvägen via högsta domstolen, den är också helt nödvändig. Det här måste exponeras otroligt mycket saker på otroligt kort tid. Och det låter sig inte göras utan viss eftertanke. Helt assäkert. Och det är de som har funderat länge på det där naturligtvis och man ser hur, så att säga, det här koordineras och hur, därför hur så händelseförloppen flödar över ytan och hur de påverkar varandra. Och Kamala Harris hör vi inte så mycket av i de här sammanhangen, inte egentligen av Joe Biden heller då, men det är helt uppenbart att många på den sidan vet nu vad som kommer att hända. Och då kan man säga så här, då blir de säkert mer talföra ur några perspektiv. Så kommer det vara. Men det är ju ingenting som gynnar den djupa staten då alltså. Utan när de börjar prata nu, för det är nu det händer, och de har redan börjat då. Då vet ju ingen egentligen vem som har läckt på vem. Och vad det innebär. Nu är det ju en enorm osäkerhetsfaktor inom den djupa staten i det här. De vet ju inte vem som har skvallrat på vem. Det kan de inte veta, för det kommer de garanterat inte tala om för han. Helt säkert. Och då sitter de där de sitter helt enkelt. Och det är naturligtvis någonting som ökar stressen rätt dramatiskt. Och de här gamla... ja, vad ska jag kalla dem för, kulissprylarna då, som ja, Navalny till exempel där i Ryssland då, det är ju som en, det är en clown rakt av, och han ger sig på då en ja, rysk underrättelsetjänstchef då och förklarar då att han är liksom en riktig, ja vad ska vi kalla för, eller vad kan vi ta det ordagrant så här, att han sa väl att han var mer eller mindre sinnessjuk som vi kommer ihåg. Men den ryska underrättelsetjänsten föreslår ju då liksom att de här, om han har blivit förgiftad, har han blivit det på västerländsk mark för det första då, då. Och för han hade inga sådana spår med sig från Ryssland, och Navalny är ju värdelöst nu politiskt, han skulle ju möjligtvis fylla ett syfte som någon form av martyr då, då. Möjligen då, men det är ju som sagt, ja, det är ju lite halvjönsigt. Han är ju liksom en, ja, det är, han är riktigt, en riktig sopa helt enkelt. Och ja, han har ju umgås ju med Carl Bildt, så kaka söker väl maka då i de här sammanhangen när det gäller moral och så. Och ja, vi får väl hoppas att det inte slår för hårt på dem i alla fall. Men risken är nu att det här kommer att bli rätt så dramatiskt helt enkelt, och det är svårt att hantera förlopp när det är enormt snabba slag som är stora dessutom. Det är så också, och ja, man beklagar sig naturligtvis att inte Donald Trump dröp av där med svansen mellan bena och helt enkelt bara stack, försvann. Det gjorde han alltså inte, och det blir ju tråkig historia för den djupa staten. Om man skriver då i olika medier då att det är svårt att ta in skadan som Trump just gjorde genom att ge sig på systemet i förhållande till valet. Och ja, men vad ska man annars göra om man vill gör någonting åt det. Och återigen, vi påminner om det där att han bildade den här enheten för att hantera valfrågan, och han har inte nämnt dem med ett ord, medan han samtidigt så då skriker i högan sky. Och det finns jurister
som Sidney Powell till exempel, som står och säger att här är det så här och det är mest elektroniken som är problemet. Det är förvånande. Och man får nästan vara lite svensk om man inte ska se det för vad det är då. Det är förberett. Helt säkert. Det är helt säkert så. Annars hade ju den här cybersecurity-gubben, han hade varit borta för, ja, på en gång helt enkelt. Men någonstans så vill vi väl, ja, tro att det här ska gå städa till och att folk ska ta sitt förnuft i fånga. Det är alltså ingen mening nu att så att säga, hoppa och dansa för mycket på gravarna, även om det kan vara, ja, frestande då liksom, vad var det jag sa. Så det är ju faktiskt så att man kan ju säga att vad var det jag sa, men man får ju fortfarande så att säga försöka verka lite resonabla. Men nu gör vi så här och ni kanske ska ta och revidera er uppfattning i de här frågorna snarare, så tittar vi på vilken del ni har fyllt i det här egentligen och hur det möjligtvis kan ha förhållit sig på så vis och så vidare och så vidare så här. Och ja, det är så att Huawei bestred ju det här med att man inte fick vara med på den här 5G-aktionen. Och ja, det är väl dags att komma till rätta med förutsättningen till varför den här teatern har spelats upp överhuvudtaget. Och ja, det är ju lite fantastiskt när det gäller USA och Nordkorea och de här överhuvudtaget. Det är fantastiskt med att vi har en internationell skiljedomstol på Brunnsgatan. Det är fantastiskt att Nasdaq finns i Skandinavien och Baltikum. Det är fantastiskt att det gör Dominion också. Det är fantastiskt att alla länderna i Sydamerika har samma telekominfrastrukturbolag. Det är fantastiskt att energiförsörjningen eller kraftförsörjningen regleras av ett bolag inom samma sfär som Ericsson. I princip överallt också. Men de har ingenting med någonting att göra. Whatsoever. Och ändå har svenska politiker panik för att de vill förhindra strategiska uppköp, som de säger då. Och tänker då stifta lagar för det. Alltså företag som exploaterar andra länder. Svenska företag och vi, svenska regeringen och riksdagen stiftar och lagar för att skydda de här. Men all offentlig makt utgår från folket. Ja, det får vi se hur det är med den saken när det här så att säga har kommit mer i ljuset av verkligheten. Man vet att man börjar ta ner flaggan på sina håll. I olika omfattning i alla fall. Och när man börjar sälja ut nationalikonerna när det gäller skattebrottslighet och så vidare, Björn Borg då till exempel, då, ja, när man börjar klandra hans moral då för att han är girig. Man kan ju säga som vi har sagt tidigare att ja, en befolkning som främst vill tjäna pengar ska nog inte bli så förvånad över att man får en ledning därefter. Och det är väl ganska signifikativt nu när Försvarsmakten har en samövning med amerikanska förband. Och det är lite komiskt det där, för de har såna Osprey-kärror då, flygplanen alltså. Och då är det såna här VTOL-historier då, alltså Vertical Takeoff and Landing. Och de här är ju då liksom inte gjorda för att anfalla Ryssland mer precis. Så det är inte så här superenkelt och kanske så att säga direkt. Ja, vad ska man med dem där till? Vad övar man för någonting här? Vilken typ av strategisk eller taktisk utvecklingsförlopp är man så att säga övar i samband med de här
truppernas och materiellens närvaro. Och där kan man väl kanske tänka sig så här att när Robert O'Brien har varnat då för det här med 5G och med vad som egentligen sker när vi lämnar över det till privata intressen så här. Då är det ju på något vis så att man, eller i hans fall säger man ju då att till kinesiska intressen, kommunistiska intressen då, visst. Men han begriper mycket väl då vad det här är för någonting egentligen. Det är ju inte så att han är dum i huvudet och inte fattar att, och han säger ju till och med att Ericsson är ett nationellt säkerhetsintresse, säger ju han också. Så att det är inte det. Och det innebär att de har någon form av roll att spela i det här sammanhanget. Och då är det ju liksom som att om han ska skylla på Kina i en rad olika sammanhang, då kanske det inte, som sagt, inte så skitlämpligt då att Ericsson har bolag ihop med kinesiska staten och sådär. Typ Panda Electronics. Och man ska inte bli sådär jätteförvånad kanske om Panda Electronics finns kopplat till Dominion när det gäller då teknologin. Det ska man inte sådär helt förkasta, det alternativet ändå, ska jag tro. Man kan nästan säga så här, det får man vara försiktig med att förkasta. Helt enkelt. Och de här övningarna som har pågått här, det pågår alltså samtidigt som statsministern, oppositionsledaren och partiledaren för Centerpartiet självisolerar där. Och det är ju en märklig historia. Då vet man i alla fall att det politiska klimatet är ganska stabilt. Det kommer inte hända så mycket utan de här ledarfigurerna i partierna. Man skulle kunna säga att det nästan så, man får känslan av att det är någon som har sagt till att nu håller vi still här nu i väntan på att det publiceras mer information. Helt enkelt. Och för övrigt så ska ni kanske medverka till att er befolkning blir mer upplyst och medveten. Till exempel skulle det kunna vara så. Och det skulle ju kanske vara en bra idé. Och det är väl typiskt då kanske att Angela Merkel säger då att Trump häller bensin på elden. Ja. Och det blir en konstitutionell kris. Ja, som jag sagt, det blir en konstitutionell kris. Och det beror på att det här är alltså djupt rotat på ett sätt som inte har varit särskilt lätt att ta till sig på kort tid för någon. Det har tagit olika lång tid naturligtvis för olika människor. Men man kan säga så här att det här är större än vad i princip alla människor föreställer sig. Och med viss naturlighet så blir det ju på det viset. Tyskland anklagar i alla fall Donald Trump för att äventyra hela västerländska civilisationen numera. Och det kan man ju tycka är lite dramatiskt sådär. Och jag är helt säker på att det inte gör underverk för NATO-gemenskapen. Men som jag sagt, syftet hos Donald Trump, det är inte att göra... Jo, det kan man ju säga att det är ett syfte inom att göra underverk för NATO-gemenskaper, men det är inte någon positiv bemärkelse. Det är helt säkert. Bombis, faktiskt. Och ja, det är många inom, så att säga, administrationer och annat som inte tycker att det här är okej. Och sjuksköterskorna säger upp sig angående den här covid-19 då, och det är ju också ett sätt att ge uttryck för vad man känner i de här sammanhangen. Och, men covid-19 är ju så att säga vad den är. Och här i Sverige ska vi då få en mycket, mycket svår andra våg här. Ja, närmsta dagarna eller vad det nu kan röra sig om. Det är naturligtvis inför, man har fört in då nya såna här råd för olika delar av landet. Och... möjligen så är man tvungen att spela den delen så mycket så att man faller på den själv då, för någonting ska ju så att säga slutligt fälla etablissemanget trovärdighetsmässigt. Och det är väl möjligt att det här
covid-tilltaget är en lämplig, så att säga, känsloväckare i de sammanhangen. Det återstår väl möjligen kanske att se. Vi kunde ju bara liksom konstatera då att Trump, han gav sig ju inte. Han gick inte med svansen mellan benen och dröp av där. Det gjorde han inte. Och som sagt, det här valet har ju knappt börjat egentligen. Utan, så att säga, det var ju redan formalian för att få igång den här processen som sen ska leda vidare då till en rad andra konsekvenser som man naturligtvis har räknat med ska medföra opinionsbildningsmässiga förändringar, och sen ska det här koordineras ihop. Och därför kan man väl säga så här, när det börjar komma, även när Sidney Powell idag blir förvånad över hur mycket de här datarösterna spelade roll i de här sammanhangen. Ja, då ska man tänka lite grann på vad de här underrättelsetjänsterna är för några figurer egentligen. Och då kommer vi till slut komma fram till det som vi har sagt hela tiden är, så att säga, en av nycklarna till det här för att beskriva hur underrättelsetjänstkollektivet har fungerat när det gäller den, så att säga, teknologiska delen, alltså telekominfrastrukturen i de här sammanhangen, och då företrädesvis genom Boris Hagelin och kryptograf då. Boris Hagelin på pappret då. Och det är en riktig soppa helt enkelt, som vi har beskrivit återkommande på karlnorberg.se. Och ja, Palantir heter ju bloggen alltså egentligen också. Så här. Men det är med TH, därför att man fick inte göra det med T på 90-talet. Jag försökte starta säkerhetsbolag, jag fick döpa det till något annat istället då. Men det var inte upptaget namnet. Det var ett jävla väsen när man försökte ta det namnet. Alltså. Ja, jag var envis redan på den tiden. Så där, men det blev bara så. Några förklaringar fick jag aldrig. Så. Det var inte patenterat. Eller PRV hade ingenting på det på den tiden. Men. Och de här journalisterna har blivit aktivister nu i alla fall, och det är väl kanske inte så där jävla lyckat. Och det i sin tur kommer ju föra med sig någonting som, vad ska vi säga? Det kommer ju bli som Donald Trump har sagt även i den delen nu. Det går ju liksom inte för Wolfgang Hansson och Anders Lindberg och det här gänget, och det går ju liksom inte att rädda Nacken på det sättet som journalist, utan de får väl göra något annat då helt enkelt. Och jag menar, det är kanske inte så där jättebra att ha med så mycket människor att göra om man så att säga har förespeglat man i någon form av förkunnare om av verkligheten, eller så att säga i alla fall sin sanning om verkligheten. Och man kan ju säga att de har ju haft ett tämligen lättsinnigt förhållande till den här sanningen då. Det är helt säkert att de har ljugit helt medvetet. Och talan är ju väckt i olika rättsliga instanser när det gäller det här i USA. Det innebär att det finns en annan kraft bakom det här nu. Och det innebär att det inte är skoj längre. Det går inte att ljuga och säga det tidningarna har sagt. Det kommer inte att fungera. Det är ganska så rätt, eller kan man tänka sig att Elon Musk dyker upp i Sverige. Det är så att även inuti den svenska apparaten så är ju, så att säga, kanske inte på tjänstemannanivå på det sättet, men det är klart att det finns människor i Sverige som, så att säga, har sett det här under lång tid och har information om vad det är som sker. Och i den mån det har varit möjligt så har naturligtvis de agerat på det också. Och nu ska vi inte dra för stora växlar på det här, därför att de breda befolkningslagren är så in i helvete långt bort så man kan lura dem till exakt vad som helst fortfarande. Och det, så vi ska inte få någon att tro att det bara sitter ner på arslet nu. Alltså, utan det är det som gäller nu, det är att upplysa och upplysa och upplysa igen i det här. Det är ledning till vidare upplysning och
ledning och så vidare. Det är bara så. Ledare skapar ledare i de här sammanhangen. Elon Musk, han skjuter upp satelliter, det vet vi. Frågan är vad de här satelliterna ska göra, vems intresse de företräder och så vidare. Det kommer att visa sig att det finns ett par stycken som har varit, så att säga, rätt uppenbart dåliga människor. Som kanske inte visar sig vara så himla dåliga människor ändå. Vi har sagt det förr med Lindsey Graham och med en rad andra pressen. Även eller så att säga, familjen Biden är så uppenbart dålig så det är svårt att tro att det här faktiskt är på allvar. Men vi får väl spela i, så att säga, kulissen så länge då i alla fall. Det är mycket, mycket turbulent i USA. Och Donald Trump, han sparkar Pentagonchefen Esper. Och han sparkar 3 stycken chefer för, så att säga, statliga verk. Och de här statliga verken har alla bäring på Sverige. Företrädesvis intressen som representeras av Investor. Ja, vad fan ska man säga. Det är, eller myndighetschefer då alltså. Och det är väl lite sådär halvtråkigt i svensk bemärkelse får man säga. Det är, någon gång så sa CIA så här faktiskt, att vi vet att vårt desinformationsprogram är klart när allt den amerikanska allmänheten tror är falskt. Mm. Ja, det kan man ju säga. Det är en av de underrättelsetjänster vi pratar om här alltså. Det var i alla fall rakt uttryckt då. CIA-chefen William Casey är ett av de första mötena med president Ronald Reagans kabinett. Och på den vägen är det. Det har inte varit bättre liksom, utan det har varit lika jävla dåligt hela tiden. Och det är först nu det uppdagas. Det är så liksom det ser ut. Det är inte på något annat sätt. Och det är inte liksom kinesiska staten som gör, eller turkiska staten som krigar med i Nagorno-Karabach och så här. Det är liksom djupa staten i Turkiet som gör det, djupa staten i Kina som agerar för att tillgodose enskilda nyttomaximeringsintressen på alla andras befolkning, alla andra befolkningars bekostnad. Så. Och det är väl många anklagelser som kommer att flyga i luften nu, får vi väl gissa. Det är, många blir väldigt upprörda nu och man tar sådana här rätt så prominenta typer som Victor Davis Hanson eller Mark Levin då, professorer på amerikanska universitet som nu är så att säga rätt så upprörda, men samtidigt får man ju också se det för så här, de är ändå amerikaner och de verkar inte överdrivet insatta i telekominfrastrukturens betydelse i sin analys av utvecklingen till exempel, eller då att systemet, så att säga, valutafinansiellt är skuldmätta. Det verkar inte vara så där, så ekonomin, alltså den ekonomiska analysen, den är inte haltande, den är obefintlig, hela analysen. Det är några ord där som sitter, och lite grann så också när det gäller då, så att säga, underrättelsetjänsterna sysselsätter sig med och inte sysselsätter sig med. Jag menar, tittar man på, han har tillsatt alltså en ny för att kolla på valet och det blev nians värsta valfusket i alla fall i amerikansk historia som uppdagats då sådär, och han inte ett klagomål på den här killen som ska vara ansvarig för att det här inte händer och så vidare i det här. Det är, hur man nu ska se på det. Om de har så dålig koll eller om de inte har så dålig koll. Det må ju vara det ena eller det andra. Och naturligtvis kinesiska tidningar finns naturligtvis. Även de som är statskontrollerade som kontrolleras av den djupa staten istället. Då, som är då en riktig hydra där då, med de här triaderna då för länge sedan. Då, och sen så, alltså de mothandelspartnerna till de ostindiska kompanierna. Och det är väl, vad ska man säga,
Xi Jinping. Han skickade ingen grattis. Det gjorde inte Donald Trump, det gjorde inte Vladimir Putin heller. Det gjorde man inte i Brasilien heller. Och om det var, jag tror det var Argentina, så gjorde man inte det heller. Och man kan tydligt se att hela Latinamerika är ju alltså ett, det är som en stor jävla investorkoloni alltså. Helt enkelt. Och det har varit val på till exempel Bolivia, och det är en ny president där. Och det innebär att han Moreno kom hem, och han är kokabonde, och det innebär väl då, och han ska jobba just med sådana här grejer, frågor nu, och det innebär, innebär ju då att narkotikatraffickingen har så att säga sett sina bästa dagar helt enkelt. Det kommer inte gå med den här statssubventionerade skiten som har varit när Gud och hela världen insvuren är där. Penningtvätten och så vidare och så vidare. Det är lite sådär halv signifikativt kan vi väl säga då att Argentina, som är då en, ja, en investorkoloni då, söker nu efter expansion då, eller försöker expandera sina ekonomiska band med Ryssland. Och Ryssland är ju då i, på våra breddgrader då, någonting som är, representerar ondskan här i världen i våra medier. Och ja, alltså nu är det väldigt, väldigt svårt att inte se mönstret i det här för vad det egentligen är för någonting. Det är det som i princip är helt omöjligt att missa. Och såklart kommer Stridsings, den gnäggande, ut på banan då häromdagen och skränar om att Donald Trump är den kanske sämste president som USA har haft. Ja, det kan man ju faktiskt säga att det har han ju en poäng i. Så är det ju absolut. Man kan ju säga till och med att det är faktiskt helt rätt. Men skillnaden är väl kanske den då för gemene man och sådär, att då är inte Donald Trump den sämste presidenten. Men för Fredrik Reinfeldts vidkommande så är det alldeles, alldeles, alldeles säkert att Donald Trump är den sämste president som USA någonsin har haft. Och man skulle kanske tänka sig då att han kunde vara lite mera, ja, diplomatiskt uttrycket, men nej, det är inte så det blev alltså. DI flaggar för att det blir enorm uppförsbacke för Joe Biden, och det kan man väl minst säga, utan kontroll över senaten och tillräckligt mycket i kongressen för att sätta stopp för massa saker, och dessutom en högsta domstol som är beredd att göra jobbet som det ska göras. Det kommer inte bli något bra för Joe Biden oavsett, som sagt. Och det är väl så att nu ser det väl i alla fall ut som att man tänker dra det här genom högsta domstolen, och man tänker så att säga ena befolkningen den vägen. Och det är ju inga demokrater som kan ställa sig upp. Nej, men vi accepterar valfusk bara för han är dum i huvudet. Vi tycker han är dum i huvudet. Han är orange hår. Alltså så barnsliga. Det blir inget trovärdigt alls. Då blir det liksom håll käften. Så. Det är ju som, ja, det är som att säga att nej, jag ska bestämma oavsett. Jaha, det var bra då. Så det blir ingenting med det. Och ja, vad ska vi säga? It ain't over. Och det är mycket dödssiffror i Sverige i corona, säger man nu. Och ja, som sagt, anledning till att de håller på så här fortfarande, det är väl så att det kan ju vara så att de tänker sig att inför det som kommer nu eller stundar skall, så kan det ju vara
bra att skrämma upp folk så de tänker på de sakerna istället. Det kan ju vara så, faktiskt. Och det kommer inte saknas frågor när det gäller Dominion, när det gäller Nasdaq, när det gäller kryptograf, när det gäller Ericsson och avlyssning, när det gäller underrättelsetjänstkollektivets verksamhet, så kommer det inte alls att saknas information som är häpnadsväckande i den tid som kommer. Det är helt säkert. Och det här kommer vara, som jag sagt hela tiden, det kommer vara långt mycket värre än vad i princip alla människor har föreställt sig. Och det kommer gå bak ända till sovjettiden, och det kommer kunna konstatera att hela sovjetgrejen eller sovjetkulissen var en ren kuliss helt enkelt, och hela kalla kriget var en kuliss och så vidare och så vidare. Det här kommer att komma fram. Så enkelt är det. Och naturligtvis har ju då Sverige varit en framträdande aktör i de här sammanhangen. Lite obetydlig förvisso. Mm. Men ändå så kan vi konstatera att det kommer räcka till som det är med obetydligheten. Det är faktiskt lugnt med den saken. Vi var helt säkra på att alla kommer uppfatta den svenska befolkningen som tämligen trög och ointresserad av något annat än sig själva. Och det är ju mycket riktigt så det har varit, och därför har vi kommit till den punkt där vi nu befinner oss. Och man kan väl säga så här, James Woods har väl sammanfattat det där på ett ganska bra sätt, att people who get what they want are often surprised when they also get what they deserve. Ja, så kan man ju säga faktiskt, och det gäller väl svenskar i högre grad än andra just nu faktiskt. Det är någonting att kanske hålla lite i minnet då då. Och när man är tvungen att räkna rösterna här, då har man ju så att säga, då är det ju spantat och klart, då är ju så att säga processen igång. Och det här kommer ju att gå undan nu vad det lider, och nu finns det ingen betänketid hit och dit här för svenska politiker att sitta och fila på olika förklaringsmodeller för varför vi gjorde och sa som vi gjorde. Det kommer inte räcka nu, eller? Det är ganska så trevligt och konstaterar då att de här bevisen är så otroligt många, och det är ju faktiskt nästan som man får intrycket av att ja, varför är de så där många liksom? Det måste väl ändå vara så att den här myndigheten har varit på jobbet ändå. Det måste de ha varit. Mm. Men så att säga, härsken och söndring fungerar åt båda håll. Så är det också. Och brottsprovokationer är ju inte förbjudet i USA. Ja, det är ju som man kan ju göra så också alltså. Det skulle kunna vara så att någon har tänkt till där också. Faktiskt. Och ja, det är ju som det är med den saken i så fall. Det är ju lika förbannat någonting som faller där det ska falla, eller så, eller faller där det ska landa. Sten Toljefors är en fin ja, människa naturligtvis, en riktig stjärna, och jag vet inte vad man ska säga när han säger att det här med Joe Biden, att tidningarna utnämner Joe Biden. Det bedömer Sten Toljefors så här, att detta må vara en av de största kvalitetshöjningarna någonsin i amerikansk politik. Lyssna och betänk hur ett annat segertag skulle ha låtit. Mm. Som sagt, Toljefors är kanske inte den som ska, ja, så att säga, bilda opinion då, för han är inte så att säga befolkningsledare, inte sådär jättepopulär då kanske,
han är väl rätt, och dessutom han lik Julian Assange faktiskt. Det är lite speciellt så där. Men ja, vi får nästan anta att Sten Tolgfors vet om så att säga, vilka opinionsbildningseffekter han får med sig med ett uttalande. Ja, det är ju inga problem att se att de som tycker att Donald Trump faktiskt gör ett bra jobb kommer ju tycka att Sten Tolgfors är ännu dummare än innan. Det är för att, men samtidigt är det rätt många människor som tycker att Sten Tolgfors är särskilt och speciellt här i Sverige. Är det det? Och då, ja, ändå alltså. Det är mycket anmärkningsvärt att han väljer uttalelse på det sättet faktiskt i stora mediekanaler. Det är så att vår fina statsminister då, han ser fram emot att stärka de utmärkta relationerna mellan Sverige och USA och arbeta tillsammans för multilateralism, demokrati och global säkerhet då bland annat. Ja, det kan man ju säga. Men som sagt, vi vet ju inte riktigt med Stefan vilken position han befinner sig i. Och han är, så att säga, inte den som formulerar problemet. Han har inte handlingsfrihet i det helt enkelt. Han kommer att anpassa sig helt enkelt. Och vi tror väl någonstans här att i alla fall senast under nästa vecka, vi vet förmodligen under den här veckan och kanske ännu snarare, så kommer det här att bryta igenom även utan vad som händer i amerikanska högsta domstolen, i och med att de här människorna som befinner sig på samma kontor som statsministern kommer att börja prata ner varandra i USA till exempel. Och eftersom det här är då så att säga en global företeelse, så kommer det här få spridningseffekter något så in i helvete. Det är lite komiskt med Kamala Harris då. Hon hörde av sig någon gång där i början och säger så här att även om, menar jag, är då den första kvinnan i på det här ämbetet då, så kommer hon inte bli den sista, därför att varje liten flicka som tittar på det här nu ser att det här landet är fullt av möjligheter. Man kan säga att det var för att ha vunnit en vice president position som var väl ganska ödmjukt skrivet. Och möjligen är det väl så att hon kommer ihåg det här med sin man då, hans göranden och låtanden i Kina då, i kombination med familjen Biden. Det ska man ju inte heller. Och det är naturligtvis, hon är inte en egennyttig människa, är ju rätt så tacksam att sätta under press då. Den är ju ganska snar att välja det mest fördelaktiga alternativet för sig själv. Det är ju liksom så. Och det faller på eget grepp där. Det finns ingen lojalitet och så här när det kryper till korset eller kryper till kritan. Hamnar mellan skål och vägg. Och naturligtvis, det är de som har upptäckt då att någon måste ju ha kunnat följa det här i realtid givetvis. Jag menar, vad är det för jävla underrättstjänster som inte har sitter där och gnälla på att rysk valpåverkan och så vidare. Och så. Det måste ju vara maxpådrag samtidigt som valet på säkerhetstjänsterna. Det finns inget annat. Och det är ju klart att nej, men de har hackade och hackade och hackade och hackade. Sen har man ju sagt om Hillary Clinton och DNC och det var ryssarna och så vidare. Så måste man ju visa sig inte det, men man har ändå sagt det. Men då kan man ju säga så här, om man nu ska hålla fast vid den versionen, då vore det väl närmast tjänstefel att inte så att säga sätta allting under övervakning. Alltså återigen, det är någon som har begått grova tjänstefel här om inte det är gjort. Helt säkert. Jag menar, jo, ska de efteråt konstatera att nu vart det valfusk igen? Ja, det är ju där de hamnar nu. Förra gången var det valfusk, nu blir det valfusk igen, fast nu är det ju inte valfusk då. Och som sagt, det här har alltid funnits och det har alltid pågått. Och det handlar om att göra det förståeligt för en
bredare mängd människor, helt enkelt. Och det är väl lite sådär halvkul när man säger att Pocahontas kan bli finansminister, då kommer ju börsen krascha på sekunden. Och ja, det är väl DI som börjar flagga för det. Victor Davis Hansen är som sagt irriterad mycket, och Mike McFaul som var amerikansk ambassadör i Moskva och har drivit många av de här projekten mot Kreml och Vladimir Putin då, via Navalny och så vidare då. Han är ju då mycket upprörd för att Putin inte har gratulerat Joe Biden. Alltså det är inte jättesvårt att se vilka som kommer göra vad och varför i det här. Det är nästan så man undrar varför inte fler kanske, ja, säger någonting helt enkelt. Och Expressen ägnar sig åt önsketänkande häromdagen då, och skriver då att Trump kan dra sig tillbaka och ge makten till Pence då, så kan Pence benåda Trump. Och då måste nästan alla liksom, ja men det där var väl inte liksom skitbra skrivet ändå, va? Men han är ju liksom inte åtalad för något då, och under presidenttiden så har han ju liksom, ja, strafffrihet på det sättet. Så det är väl, och varför har de inte åtalat honom innan eller väckt talan då angående förseelser? Varför missar de alla dem då under kampanjen? Eller? Nej, det är som sagt vad det är nu. Och det är jättespännande tycker många, och det tycker inte Lukasjenko i Vitryssland. Han tycker att det här är rena jävla skämtet, och han är ju då känd för att bedriva valfusk via telefon, och till det har han haft Ericsson då att göra det, de som kontrollerar telekominfrastrukturen och de här spionfrågorna. Och det är inte så att de kontrollerar spionfrågorna och låter någon annan sköta röstfusket, så är det ju inte. Absolut inte. Man kan nästan säga så här att det är ganska säkert att underrättelsetjänsten har legat bakom det här också. Mm. Men så länge Lukasjenko har varit en lydig diktator då, alltså, då har det fått vara. Men när han så att säga närmar sig Ryssland, då blir det som det blir. Och han tycker väl, ja, det är en travesti helt enkelt för det här med demokrati. Och ja, det är väl inte så mycket att säga om det uttalandet. Det är väl inte helt långt ifrån verkligheten. Och här i Sverige är det naturligtvis så att nu går de ut, politikerna. Vi måste skydda vår demokrati från en svensk Trump. Okej. Okay. Då kan man väl säga så här då. I och med det uttalandet så säger man i alla fall så mycket att man är helt säker på att det inte finns någon som helst korruption institutionaliserad här. För då faller ju det där ganska ordentligt. Och om det är så att Donald Trump försöker rensa den här korruptionen i USA, ja, då kan man säga att jag säger det uttalandet något annat. Man kan också säga så här att oaktat vilket så ger man alltså sken av att inte förstå någonting då. Om det skulle visa sig att det finns valfusk i USA och Donald Trump försöker rensa bort valfusket. Mm. Möjligen kan ju de här politikerna som är valda här också förstå och sitter i riksdagen. Och därför vi återkommande säger så här, det går inte att rösta på en enda människa som sitter i den svenska riksdagen. Och det har det inte gjort på en hel evighet. Det finns en anledning till att människor hamnar där. Sen må det vara så att det finns några stycken som inte begriper bättre än vad de lånar sig till för någonting. Men ja, det gör ju inte det hela bättre att man inget begriper. Det är ju liksom ingen tillgång att det är så. Helt säkert.
Ja, och vi måste alltså skydda vår demokrati från någon som rensar bort korruptionen. Och det kan man ju säga är lite sådär jätteknöligt. Sidney Powell hade häromdagen hittat 450 000 röster. Då, alltså då redan. Och ja, det är ju som det är. Det här kommer bli enormt stort, som jag sagt. Och det kommer bli en konstitutionell kris, som jag sagt. Det kommer att hamna i högsta domstolen, som jag sagt. För det här befolkningen måste enas och så vidare. Det här kommer att drabba underrättelsetjänsterna. Så frågan kommer ställas, vad ska vi med dem där till? De håller bara på med djävulstyg och har i stort sett bara underhållit då penningtvätt, narkotikahandel, trafficking med barn, alltså, och så vidare och så vidare i det här. Dolda vapenaffärer och så vidare i det här hela tiden, under hur lång tid som helst. Och det här är inte så jättemånga som pratar om de här sakerna på det sättet. Av olika anledningar kan man väl anta. Det är inte frimurarna, det är inte jesuiterna, det är inte judarna, det är inte och så vidare. Det är inte så. Det här är vad det är. Det sitter inga mystiska typer i roliga mössor med trollspön liksom och kul rockar. På något obskyrt ställe håller på med hemliga riter för att styra de här stora förloppen. Det, så är det ju inte. Och det får man faktiskt ha klart för sig nu. Det här är verkligheten. Det finns, alltså, de här hemliga lalala och så vidare. Det är liksom inga problem för en underrättelsetjänst att ställa till helvete. De här teatrarna med, man garvar ju åt det här från rysk sida. När man, att de är liksom helt otroliga dåliga, våra egna här, som inte lyckas mörda honom på alla de här försöken och, det, och så vidare och så vidare. Så men så ser det inte ut i verkligheten. Det dog en massa bankirer i USA för ett antal år sedan då. Och Kina hade tidigare sagt, om vi så ser en enda influensa i det här landet så kommer vi döda varenda bankir för det liksom. Och det dog minst en bankirer som så det räckte. Så det var, någon lyckades skjuta sig i huvudet med spikpistol om det var 12 gånger eller sådär. Och så vidare och så vidare. Så här, de är inte alls så schabbliga som Expressen och Aftonbladet vill göra gällande. Och det finns ingen möjlighet för Jonathan Rothschild och de här och George Soros att hålla sig undan den här typen av instanser. Om man nu tittar på vad Peter Strzok och Lisa Page och Andrew McCabe och så vidare, Bill Priestap och de här håller på med, hur de lägger upp de här spelen, då måste man begripa någonstans här nu att, alltså, det här är ju inga dumhuven. Det är ju småsaker för dem att lura någon jävla små bankhandlare liksom. Det är fint, alltså, nej. Man måste ha underrättelsetjänster, och har man underrättelsetjänster så har man makt. Men underrättelsetjänster behöver telekominfrastruktur, så man behöver kontroll över telekominfrastrukturen. Mm. Om man ska ha kontroll på underrättelsetjänsten. Och alla utrikesdepartement är beroende av underrättelsetjänster. Vi har ju kört det här några gånger nu faktiskt, tycker det känns som. Och det är ju lite trevligt där att man själv börjar höra att man upprepar sig. Det är ju faktiskt lite speciellt sådär. Och Tucker Carlson har gett sig på Big Tech-gubbarna då, eller Big Tech-företagen. Och de är ju naturligtvis Sverige trogna. De finns här allihopa i med jättemycket serverkapacitet. Det finns en FRA-lag här som man kan, så att säga, gömma sig bakom. Om den här trafiken passerar genom Sverige så ska den sparas här då också. Och ja, vad ska man säga? De håller på med metadatainsamling och så vidare. Och det här är naturligtvis ytterligt tveksamt när det gäller den personliga integriteten. Och man får väl säga så här också, det blir ännu mer pinsamt om man vet att de här, så att säga, enskilda nyttomaximeringsintressena som det uppenbarligen handlar om
har hand om allmän infrastruktur. Och sen håller på med metadatainsamling på det sättet. Jag menar, jaha, och de sitter ihop med underrättelsetjänsten också för säkerhets skull. Men vad fint då. Det låter som att det skulle bli jättebra med demokratin. Och värst av de här dårarna är väl det här företaget Palantir, som heter samma sak som bloggen. Jag la till ett H för att det inte skulle bli gnäll, alltså. Så vet ni det. Det är kryper fram då naturligtvis, och vi kan ju konstatera då kallt att Swedbank här var ni världens största numera. Ja, vad fint då. Och det är Baltikum. Okej. Där Nasdaq finns. Ja, okej. Svenska banker finns i Baltikum. Okej. Dominion finns i Baltikum. Telefonerna, vem styrs av? Ja, det är samma. Okej. Ja, men då vet vi. Det har ingenting med varandra att göra. Det är helt säkert. Vi lovar. Ja, visst. Bra, tack. Då vet vi. Och så vidare i det här. Och det är väl inte så där jävla mycket att yva sig om då. Och i USA så är det ju som sagt frågan om vad AOC då, eller ja, Ocasio-Cortez egentligen gör för någonting. Men uppenbarligen är att han ger sig på Pelosi. Så när Pelosi får det här i knät med sin man och Dominion, då passar naturligtvis AOC på. Så inte Nancy Pelosi ska vara sysslolös på nätterna helt enkelt. Och ligga och sova. Och man vrider på i alla ändar. Och frågan är om AOC gör det hon gör av en anledning eller annan. Så är det helt säkert. De här spelen går till så, precis som svenska myndigheter alltid har gjort. Dåliga nyheter skickar man på fredagar hem till folk som man vill jävlas med. Så får de en dålig helg. Det här är inga nyheter för folk som har varit med i de här svängarna. De vet det, och det är så att man kartlägger folk naturligtvis. Om det så ska vara en födelsedagsmiddag eller någon trevlig tillställning. Man så att säga sticker där det biter bäst. Helt enkelt nu. Man är helt säker på vad man håller på med. Nu gäller det att mala ner det här ordentligt. Och det kommer att gå på det ena eller andra viset. Så kommer det här att gå i mål. Helt assäkert. Och Nancy Pelosi har ingen chans i det här. Och det är bra och se. Roligt att se att olika läkare och advokater slår sig samman och försöker föra en rättslig talan i de här sammanhangen. Och det är ju så att de här olika lagstiftningar har så att säga olika syften, och rättsliga prövningar i Sverige är någonting som Robert O'Brien uppenbarligen tycker är någonting som lämnar lite övrigt att önska. Så. Och därför väljer man att väcka talan då till exempel i de här, om det här covid-bedrägeriet kallar man det tydligen för då. Då väcker man alltså talan vid domstolar där, och, eller i rättssystem som så att säga har en bättre möjlighet att ge ett bra utfall. Och man kan ju säga så här att om Sverige stiftar lagar för att skydda företag som exploaterar andra länder, då känns det inte som att ja, företagen kommer att lättast åt i Sverige. Så är det ju inte helt enkelt. Utan ja, det är vad det är då, kort sagt. Och verkligheten är också så att de här kulisserna, eller vad jag ska kalla det för, då Australien är ju då ett Five Eyes-land, men samtidigt så är det ju rätt mycket realekonomi i botten där, så det går inte att hålla på hur som helst. Men Kina vet ju samtidigt så här att det är många av de här företagen som gör, alltså så här, har business med Australien från kinesisk sida, är ju så här kopplade till den djupa staten. Och det är ju någonting som man måste motverka med viss eftertanke. Och det går liksom inte bara att springa rakt av här nu. Det fungerar inte, utan nu måste
det här ske smart. Och Australien är naturligtvis som till en följd av det ekonomiska utseende eller sammansättningen på landet, så är det ju en stor del av den amerikanska, eller vad säger jag, australienska befolkningen som så att säga, spelar för att det ska bli bättre. Det är ju inte nödvändigtvis så att underrättelsetjänsterna i Australien är så att säga representativa för befolkningen i gemen, så är det ju inte, det de är för övrigt inte någonstans alltså. Men där kanske befolkningen har kommit lite längre också i det här. Det är ju trots allt en gammal kronkoloni. Och Sidney Powell, hon figurerar i det här i en massa olika sammanhang nu, precis som vi har sagt att hon skulle komma att göra då. Och som sagt, hon blir väl då FBI-chef var det lider enligt egen utsago. Och det kommer ju i sin tur innebära milt sagt lindriga problem för den som skulle försöka bli president om det inte är Donald Trump efter det här valet. Så kan vi väl uttrycka det. Men valexperterna i Aftonbladet säger att så kan Trump ändå vinna valet. Och man börjar alltså flagga upp nu för att det här kanske inte är riktigt klart, och det ska vi se ytterligare exempel på här inom kort. Och man i USA börjar man då också torgföra att de här valapparaterna, det visar sig ju då ganska otillförlitliga grejer. Och vi har ju sett nu att det uppenbarligen är så att det är inte alls tillförlitligt. Det var de här glitcharna, dök inte upp av en slump. Dessutom sägs det då att Telia, som har ett inte obetydligt antal kablar i vattnet skulle man kunna säga, drabbades av ett stillestånd just vid det här tillfället då när det här hände. Nu ska vi inte ta gift på att det var så alltså, och det är svårt att hitta, och det är inte exakt någonting som, ja, även om det skulle vara så skulle nog förmodligen inte Telia erkänna det på det sättet. Även om Telia och Fiskögat där då med Gulnara Karimova inte var så där, ja, det var väl inga moraliska galjonsfigurer så, eller kanske just de var då, för svenskt vidkommande. Men hur som helst i alla fall, de kommer ju inte erkänna det då. Det är bara så. Och många forskare har nu gjort tester på det här, och de har gjort det tidigare dessutom på de här valsystemen. Och man skulle väl nästan kunna säga så här, att möjligheten för att den här cybersecurity-grejen eller instansen eller verket då som skapades för ändamålet att förhindra valfusk inte hade medvetande om det här. Det är ju helt... Nej, det hade de med andra ord. Och ja, det är väl ganska så specifikt vad det här är för någonting, Sverige i förhållande till resten, och hur det här möjligen kan komma att utvecklas. Det finns inte så mycket olika varianter på det här, men det finns en ganska komisk Adam Andrzejewski, The Depth of the Swamp, och det här är ju lite sådär faktiskt kul i USA, det måste man ju faktiskt säga, hur man kan få fram då där, och det kan man ju inte riktigt göra här eftersom vi inte har så att säga personliga valkampanjer på det sättet, men där är det ju extremt lätt och plocka fram då hur det här, ja, korruptionen fungerar och hur den institutionaliseras. Här är det ju lite mer komplicerat. Man kan ju ta till exempel i USA, då tar vi ett exempel där först, så kan vi säga så här, att om man tar då en figur som, ja, en delstatsfigur då, som får ett antal kampanjbidrag från olika bolag så här, och då begär man ut då det här, och det är öppna uppgifter, så det måste de redovisa då. Men då kan man göra så här också, man kan ta ut delstatens uppgifter, det vill de inte lämna ut då, men då kan man ju tvinga honom med så här Freedom of Information Act, då kan man tvinga ut de där uppgifterna istället. Ja, och då kan man ju se så här, då man jämför då de här bolagen som har givit de här kampanjbidrag, då ser man så här, ja, när det gäller de offentliga upphandlingarna, vilka har fått då olika uppdrag och i vilken omfattning, vilka belopp handlar det här om? Och då kan man ju säga så här, de här kampanjbidragen, de visar sig ju i princip i 100 fall av 100 vara ganska välinvesterade pengar. Och det är naturligtvis ingen slump då att alltid de här stora byggföretagen här och får de
upphandlingarna. Det är ju samma här. Det är ju inte så att det finns mutor på Riksgäldkontoret bara och ingen annan. Alltså finns det mutor på Riksgäldkontoret, kan vi vara helt säkra på att ett och annat byggprojekt har blivit lite dyrare än vad det skulle bli. Kanske i Stockholmstrakten, kanske i Sundsvallstrakten, kanske på olika platser. Av en anledning alltså. Och sen går det naturligtvis kickback till politikern i fråga. Men riktigt så, så att säga, sopigt är det inte, som man bara kan begära ut två stycken arkivdelar och så kan man bara jämföra och se att det här ser konstigt. Och sen är det bara att plocka i det där naturligtvis. Så är det ju, och det visar sig, det är ju 100% av gångerna så är det träff. Det är bara så. Om det är så illa i USA, då kan man bara föreställa sig hur jävla illa det är här. Och mycket riktigt så har man alltså lyckats muta Riksgälden alltså. Men det är liksom inte små grejer det inte. Och vi kan ju bara liksom föreställa oss vad som kommer att hända när det här ska vecklas ut. Och göras om och göras rätt. Det kan ju bli någonting i hästväg att bita i faktiskt. Men först måste vi så att säga komma dit att det blir så. Och det kommer att bli bättre. Och det kommer att bli bättre ganska snabbt. Men först måste vi svälja en del kognitiv dissonans i befolkningsleden, de som liksom inte har hajat att det är så här illa. Utan som fortfarande sitter och tror att Janne Josefsson uppdrar granskning. Okej, de har missat att det var så här korrumperat. Det är Swedbank-härvan och sådär. Men jag menar, det är ju trots allt så. Att om den ändå skulle uppdagas av amerikanerna. Då vore ju Sveriges Radio helt dumma i huvudet om de inte gick ut och sa det först och sa att det var dem. Då har de ju i alla fall kvar förtroendet hos sin egen befolkning. Och jag menar, om det måste alla förstå nu här att om det här ändå kommer ut, då är ju liksom skademinimeringen en given grej. Så är det bara. Och det är väl dags nu någonstans att den här självbildsrevisionen tar sin begynnelse. Man kan säga så här att det är många i USA som börjar tro då liksom att det är möjligt att det här valfusket här 2020 är väldigt mycket större än vad de trodde. Och sen skickar en sida som heter American Thinker upp någonting som ser ut som en telefonväxel. Gammal då alltså. Ja, hur man nu ska värdera det då. Men det har suttit folk i telefonväxlar och lyssnat förr då, man säger. Och som sagt, redan på 30-talet så fanns det ungefär 1000 avlyssningsstationer i det här landet. Och då var det väl inte så mycket telefoner ändå, så nog var det avlyssning alltid. Det behöver man inte var så tveksam till. Och man säger att man har ett virusbotmedel, eller ett vaccin då, utan att ge sig allt för djupt in på den frågan. Så i och med det så är ju så att säga själva skräckfrågan i det där i någon mån körd på dörren. Sen om det är placebo eller inte, ja, det spelar kanske ingen större roll om det där kanske inte är så farligt som det sägs, till exempel. Och man ska väl kanske vara lite försiktig med att värdera hela delarna av det här. Det finns naturligtvis de som vill stoppa dåliga saker i vaccinen också. Det ska man inte glömma bort här nu, va? Så det, ja, man får helt enkelt väga det där lite noga. Det var så illa att Stefan Löfven, han gick och satte sig i självkarantän då naturligtvis, och som sagt, det är 3 stycken bilderbergare samtidigt där, med andra ord rätt så välbekanta med Arsenalsgatan 8C. Det är väl någonting som man kanske ska tänka på, och det är väl rätt många andra nordiska regeringschefer och ministrar som har tvingats i karantän. Och Skandinavien är ju vad de är i
eller vad det är i de här sammanhangen, det ska man också ha riktigt klart för sig. Den här folksuveränitetsprincipen, eller det som så att säga grundar och stadfäster det här svenska rättssystemet, den, och andra, alltså Danmark och Norge också till exempel, så, det är ju vad det är då enligt Robert O'Briens förmenande, och det kanske man ska tänka lite på nu framgent. Och Estland är naturligtvis också del i det här då eftersom det är Baltikum, och ja, där de här röstsystemen finns och där Nasdaq finns och där det andra, Swedbank till exempel, finns och så vidare. Och ja, som sagt, det är inte så många parter inblandade i det här. Hur som helst, Estlands inrikesminister Mart Helme avgår. Ja, han tyckte att det här valet var ju för jävligt alltså. Och ja, på något sätt måste man fuska och förfalska, och så kommer man på en fantastisk möjlighet. Poströsterna, säger han. Ja, det kanske var det ena och det andra att säga sådär, men ja, man vet ju inte riktigt vad man vet hit och dit. Och ja, han fick i alla fall gå. Så var det. Och ja, han ville väl inte ha, eller rättare sagt, han ville väl hålla på med dykningar också, så vitt jag är känt. Det är däremot kanske en allvarlig fråga för någon, men det vet man ju aldrig. Och ja, man måste orka hålla framtidstron, sa Jakob Wallenberg, och satte sig isolerad i våras. Ja. Frågan är hur länge han ska sitta där, eller den kan komma ut, eller ja, eller var det någon speciell anledning, om man bara själv isolerar, va? Jaha. Ja, det där ska man väl titta och tänka sig lite för angående. Och som sagt, Evo Morales är tillbaka i Bolivia, och han kan en del om narkotrafficking, och ja, det är vad det är i den delen, helt säkert. Och Löfven lär ska ha avbrutit sin självisolering, och det kan man väl tänka sig också sådär. Har man fått de instruktioner man ska ha, svar på de frågor man ska och så vidare, då är det väl så, kan man anta. Och det är ju ingen som vinner på att det blir kaos heller. Det ska man också tänka på. Anthony Fauci tycker att det är extraordinära resultat med Pfizers vaccin. Och det är naturligtvis fantastiskt om det funkar sådär, och var 90% säkert. Som sagt, vad som är vad i de sammanhangen, i den funktionen, det kan vi inte uttala oss om egentligen. Det vi i alla fall kan bedöma, det är att inte så många dog av corona, så det skulle förmodligen smita emellan med, det skulle helt enkelt gå klart med ett placebopreparat. Fler dör ju inte. Och de som dog och kunde ha corona eller motsvarande skulle ju gå emellan i marginalen. Så är det också. Hur som helst, Donald Trump, han kan det här med mutor och sånt. Han har varit i byggsvängen i New York, och maffian kontrollerade alla cementbolagen och så vidare, och så vidare, och så vidare. Så han vet ungefär hur takten ser ut. Han tyckte naturligtvis att det här var för jävligt av Pfizer sen. En minut efter de hade gjort det. De hade ju väntat till efter valet. Ja. Och det Donald Trump implicit säger i det sammanhanget, det är att man bör kanske titta på, ja, vilka kampanjbidrag har Pfizer gett, vilken part, och vilka så att säga statliga nyttoeffekter har Pfizer kunnat tillgodoräkna sig som en konsekvens av de här kampanjbidragen. Det är ju liksom den gängse metoden där. Det är också så här att
man har kategoriserat Nevada som en riktig jävla dypöl, och det är väl extra mycket dåliga maskiner där, eller om jag ska tolka det där då. Det har gått lite konstigt till helt enkelt med datorerna. Och ett svenskt IT-bolag säkrar det amerikanska valet, trycker då Svenska Dagbladet ut. Och det kan man väl säga var en av de lustiga artiklarna under sista dygnen, eller senaste dygnen. Och då säger man så här, börjar man säga så här: ryska strontium, kinesiska zirkonium och iranska fosforus. Det är hackergrupper alltså. Det är alltså oberoende hackergrupper av varandra som har döpt sig till olika typer av metaller. Det är ju inte utan att, jaha, vänta här nu. Det är ju jättemärkligt. Faktiskt. Och ja, man har, de har då utfört då tusentals attacker hit och dit. Och det här är naturligtvis ett bolag som, ja, IT-bolag alltså. Mm. Ja, i Silicon Valley. Ja, men då så. Då är det ju fint så. Och det är ju inte, det är som inte så där svårt att hitta det här egentligen. Och sen kommer då domstolsutslaget från förvaltningsrätten. Och Huawei får bygga 5G i Sverige. Det vill säga, där slog man ner det här ordentligt. Där firades förmodligen inte med champagne på alla håll. Det är beslutet, helt enkelt. Och vi får väl nästan säga att han Ygeman där, ja, han sitter där han sitter nu, och det är väl så det ska vara faktiskt. Han har väl, både han och hans fru ska väl ha, så att säga, klargjort nu för svenska befolkningen att som moraliska föredömen så kanske inte de är de man bör vända sig till först, helt enkelt. Vi kan konstatera att det blir fred i Nagorno-Karabach, och Vladimir Putin tycker att det ska vara rysk trupp där. Recep Tayyip Erdogan tycker att det ska vara turkisk trupp där. Det uppstår en liten animerad diskussion kring det här, och ja, det här är ju lite speciellt alltså. Det handlar ju om de här miliserna som har kommit dit från olika delar av Mellanöstern, och det har ju varit så att säga en rysk grundinställning i det här redan ifrån början, att de ska så att säga kvarstanna på platsen och ska inte sprida sig upp i Europa och till Ryssland så här och ställa till en massa ofog hit och dit. Det som också sker samtidigt är naturligtvis den här sekulariseringen av Saudiarabien och den där tillhörande då sekulariseringen av sunni-islam i det här. Och det här, dels måste man då homogenisera det här för att de här jävla dårpipigubbarna inte ska ha någon fotfäste överhuvudtaget med sina wahhabist-tokerier. Det måste man naturligtvis göra, och sen måste man då så att säga sekularisera hela den religionen, eller anpassa den till modernt klimat kan vi väl säga då snarare. Och det är väl tråkigt för Sverige då att det blev fred när Robert O'Brien sa att det vore bra med svensk och skandinavisk trupp där. Det sa han av en anledning alltså, naturligtvis, och det är inte konstigare än så. Vi har en massa kvar att vänta närmsta dagarna som kommer vara omvälvande, och William Barr har nu bett åklagare att utreda då, och dessutom sparkar man då den ansvarige på justitiedepartementet som har hand om korruption när det handlar om valprocedurer, och det i sin tur är ju, om vi ska säga så här, det är lite speciellt. Därför att om man ska vända på perspektivet och säga så här, hur skulle den djupa staten resonera i det här? Och så att säga, för att säkerställa att
man inte, om man nu håller på med de här valfusken som uppenbarligen pågår och där underrättelsetjänsterna är inblandade och så vidare och så vidare, då tog det ju då när myndigheten för utredning av valfusk, det borde vara den första myndigheten man ser till att kontrollera, kort sagt. Ja, men ungefär så ska man hålla på med narkotrafficking då i storskalet, då ska man väl ha tullmyndigheten inne på Stenas område, för fan alltså. Och så vidare och så vidare och så vidare. Det är ju bara så. Helt enkelt. Och ja, det kommer att visa sig då jätteklart, och det är inte så mycket att be för. Vi konstaterar ju också att det blev lite rörigt i Peru som nobbade AstraZenecas vaccin. Och sen är det, om man tittar på Peru då, så är ju det en Ericsson-koloni eller investor-koloni av rang, helt enkelt. Men allt det här, det är som vanligt bara tillfälligheter. Och där är det lite komiskt då, för den här avgående presidenten och Martin Vizcarra, han säger så här: förhoppningsvis kommer vi inte, eller kommer vi snart att kunna få reda på vilka bakomliggande orsaker som har översatts till röster idag i kongressen. Om de är beslutade i förmån för det bästa för alla peruaner, eller bara beslut som tänker på maktintressen. De här maktintressena i Peru, de kan vi nog utgå ifrån är ekonomiska. Och i ekonomiska sammanhang så är det bara att googla då. Sweden Abroad till exempel, och sen så... Eller också kan man titta på Facebook-sidor och bloggen och så, så hittar man det, bara slå Peru. Då så kommer man få upp det där. Och det finns inte heller så mycket att prata om. Sådär. Och det går alltså... Nu åker det ostyriga regeringschefer på löpande band alltså i den här utvecklingen. Vi valde att tala om hur det såg ut i Spanien och det var innan Franco och så vidare. Och det har ju varit... Det är ju ett paradexempel på hur ett sånt latinoland är exploaterat i det dolda hur länge som helst. Sen 1922 har då, så att säga, Spanien inte egentligen haft så mycket inhemsk makt att tala om, kan vi säga. Inte ens till synes offentligt. Det är, ja, såklart kommer Iran direkt och in på banan när Biden deklareras vinnare, givetvis. Och Rouhani inbjuder Biden till nya kärnkraftsöverenskommelser. Iran är strategisk partner med Kina. Kina har betalat Hunter Biden. Mm. Den amerikanska befolkningen måste bli jättelycklig. Helt enkelt. Det är inte så mycket att be för. Ja, det handlar om den allmänna opinionen, helt uppenbart. Vi har gjort den här bilden, eller Johanna har gjort den här bilden med Donald Trump, Vladimir Putin, Xi Jinping och Recep Tayyip Erdogan och Globen och de här förstoringsglasen. Den kommer att bli episk, helt garanterat. Det är ingen av herrarna, som inte Donald Trump heller, som tänker gratulera Joe Biden. Det är uppenbart så, av en anledning. Och ja, det kan man väl säga, det är en ganska enkel sammanfattning på det här. Och ja, han återupprepar sina anklagelser om fusk, och sen gnäller han igen på Pfizer, och sen så, ja, tycker då helt enkelt Sverige att Huawei får vara med. Vi kan säga att det ser inte skitbra ut för Ericsson just nu. Så en följdeffekt blir naturligtvis att Börje Ekholm går ut och säger att ja, allt är skitbra, kort sagt. Det handlar om opinionen. Rakt av. SCB är ganska så molokna, verkar det som. Eller rättare sagt, de har inte något att välja på längre. De pratar om bostadspriserna å ena sidan, och det är ställt i förhållande till den nationalekonomiska utvecklingen i landet. Och sen tar det en sekund senare, så är de längre fram och valsar, och då är det frågan om att banken uttalar sig om vidden på den kommande coronakrisen. Då, alltså, då måste till och med svenskar börja misstänka att det tycks ha någonting med ekonomi att göra det ändå, alltså. Det är så måste det vara. Och ja, azerbajdzjanska
presidenten, han går ut och klagar på BBC som får anses representera imperialistintressen helt säkert. Och han tar exemplet Julian Assange. Julian Assange kopplingar till Sverige är inte exakt skitsmå i de här sammanhangen. Och ja, det är väl snart så att man kan säga ungefär hur det här ska bli, även om man inte kan så mycket. Så, och det är, ja, de man säger i princip att man har tagit liv av, eller i alla fall tagit livet ifrån Julian Assange, det är uppenbart så. Och att Julian Assange kommer bli benådad, det kan vi vara rätt säkra på faktiskt. Mm. Och att han kommer vittna inför kongress och senat, det kan vi också vara rätt säkra på. Så. Och det kommer naturligtvis att innebära en massa saker för en massa människor nu. Och ja, vad menade egentligen Robert O'Brien? Varför sa han så där med Nagorno-Karabach? Montro. Mm. De här antydningarna som kommer nu hela tiden, varför gör de så? Varför vill de att man ska titta på Sverige? Varför lägger de uppmärksamheten där? Boris Johnson vet hur man ska spela för att vinna, helt säkert. Och han skickade någon hälsning till Joe Biden som en gratulation. Problemet var med den där hälsningen att den lappen den skickades på i tweetet, den var inte ren. Där syntes det att det hade stått något annat innan. Boris Johnsons Twitterkonto är helt säkert kontrollerat av säkerhetstjänsterna. Och det är så noga så de kan inte fuska med det där nu. Och ändå så går det där igenom. Och ja, man kan säga så här att har den brittiska premiärministern i hemlighet en reservplan i rörelse för en beredskap där Trumps rättsliga åtgärder på grund av påstådda valbedrägerier översätts till en andra period. Förhoppningsvis kommer hans administration snart att komma med svaret. Och så där gör man ju helt enkelt inte. Om man inte vet det. Så enkelt är det. Vad Boris Johnson mer vet, det är vad brittiska underrättelsetjänsterna har pysslat med. Det är också helt säkert. Och innan människor pratar om de här frågorna och då tar upp frågorna om skuldmättnad, frågorna om underrättelsetjänsternas betydelse, frågan om telekominfrastrukturens betydelse, frågan om kraftförsörjningens betydelse, de saker som i princip helt och hållet styr det moderna kriget, då blir ju så att säga analyserna deras därefter. Då behöver man inte fästa så stort avseende vid dem. Det här är som ni ser någonting, det kommer tillbaka samma sak, det är samma jävla bom, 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 så här. Ja. Och det är inte så särskilt svårt, man, det är ju som mönster bara, som man ska lära sig att se. Så kan man då titta hur man har spelat ut sig över tiden, i olika sekvenser så här, och parallellt också. Och sen har man liksom, kan man se hela världen på nästan en sekund. Det är ju liksom inte, det är inte, det är inte så svårt så alltså. Så det, ja. Börje Ekholm, han är ute och ja, han flaggar för succé helt enkelt. Och ja, vi får väl tycka att han är lite svävande på målet. Och ja, han har inte satt någon tidpunkt för sina långsiktiga mål eftersom han vet att marknaden fluktuerar. Och ja, vad ska vi säga egentligen? Det här hände samtidigt som det här med Nagorno-Karabach, som Robert O'Brien har varit på. Och när Boris Johnson skickar de här tweeten då, eller gratulationsmeddelarna till Joe Biden. Och ja, det är samma dag liksom. Så nej, Börje, det går inte helt enkelt. Du kan inte hålla på sådär. Sen blev det bara bättre. Mike Pompeo sa att, och ja, det här blir ju inte någon, ja, det här, de är absolut redo för den här övergångsfunktionen. Så här, det kommer bli en Trumps administrationens andra period, liksom, säger han då. Ja. Och han är ju för rolig då. Han kan både ljuga, stjäla och bedra
flytande, hur lätt som helst. Och det tyckte ju Anders Lindberg var rätt tråkigt helt enkelt. Det vill inte han veta av. Det som han själv säger då, börjar bli ganska obehagligt det här. Ja, det kan man ju säga. Men Anders är ju som sagt inget stort moraliskt föredöme för den svenska befolkningen. Det har man ju faktiskt, börjar folk förstå. Han är inte lika illa ute som kanske Marcus Oscarsson. Men annars ska man ge Marcus Oscarsson, han i alla fall, han ger ett större sken av att vara mer imbecill än vad Anders Lindberg är. För Anders Lindberg, han är faktiskt ganska långt ifrån imbecill. På det sättet. Han är falsk. Det finns i alla fall en hypotetisk möjlighet att Oscarsson faktiskt tror på vad han säger. Men det håller för otroligt, det ska vi säga. Eller vi håller för otroligt. Naturligtvis, det finns en Ericsson-veteran som hjälper då Facebook att bygga upp mobilnät för miljarder. Och det är naturligtvis... Och det är bara ren välgörenhet från alla sidor i princip. Och det bara blir så att det här sitter ihop som det gör som vanligt alltihopa. Det bara råkar bli så. Och som sagt, det är märkligt det här med Nasdaq och röstsystemen. Och att de kontrolleras av samma intressen. Och de befinner sig på samma geografiska platser. Det är väl också ganska konstigt. Och då kan man säga så här, i Baltikum har ju alltså Knut och Alice Wallenbergs stiftelse betalat juristutbildningar i en bra stund nu. Och så vidare. Va? Och ja, så har vi det här med lagarna igen då. Och så vidare. Det är, ja, veckans grej var väl då kanske att Donald Trump kommer vara en andra period. Det är en smidig övergång till det, säger Pompeo. Det var det mest magstarka alltså. Eller Boris Johnson kanske var värre. Men Winston Churchill skulle aldrig ha gjort så där, alltså det glömde jag. Ja, hur som helst, en av de här domarna i högsta domstolen, Clarence Thomas, han har ju varit i luven på Joe Biden förut, och att det inte skulle så att säga återkomma nu, det kan jag bara glömma helt enkelt. Det kommer inte att hända. Och det kommer att bli bra, som jag har sagt hela tiden. Det är en enorm massa saker som händer, och sen kommer då det som är rätt så intressant alltså. Och ett tweet. Och det här är ju en vattendelare naturligtvis. Ja, och det är då under årtionden har CIA i lönndom ägt och kontrollerat ett schweiziskt företag, Krypto AG. Och de sålde då riggade krypteringsmaskiner till andra länder. Och idag har då schweiziska myndigheter släppt en rapport om då så att säga den schweiziska regeringens delaktighet i den där verksamheten eller operationen. Det är inte den amerikanska säkert. Man kan ju säga så här, det må ju vara så då, men då är det ju Allan Dahl då kan vi säga, som stod på pappret i alla fall, eller CIA då, det kan vi ju köpa. Men sen var det Siemens också en sväng där, och det är samma som ABB numera. Sådär och så vidare. Det där är någonting som kommer att föra med sig en massa saker. Och det är som sagt inte så att vi tror inte på att visserligen hade Sovjetunionen kryptografer också, åtminstone två, men och det är ju för att kunna lyssna på andra sidan, så det var ju korrumperat på det viset. Men samtidigt så är det så här att sovjetisk kommunikationsutrustning kommer med tiden helt garanterat visa sig vara korrumperad den också. Av Ericsson. Helt säkert kommer det bli så. Och då blir ju kalla kriget ganska svårt att förklara om vi har avlyssnat dem hela tiden och vetat om allting de gör och säger och tänker. Då är det ju så att då blir det vem som har tjänat mest på det här som kommer att få bära hund ut. Och den som har tjänat mest på det här, det är uppenbart vem det är då. Det är det militärindustriella komplexet och och så vidare och så vidare. Samhället behöver bankernas pengar och så vidare. Då går då Brennan och gänget bananas alltså. Och tycker då att kommer de att vidta någon form av militäråtgärd? Kommer de att släppa information som faktiskt kan hota hela våra nationella säkerhetsintressen?
Yes. Ja, ja, nu är det så alltså. Mm. Där är vi nu. Och ja, hyfsat dramatiskt sådär en vecka. Sådär. Och som sagt, stort tack för ert engagemang. Det är viktigt för den svenska befolkningen att ni gör vad ni gör. Att ni följer kanalen, ber era vänner prenumerera och följa kanalen. Att ni följer Facebook-sidor, håller er uppdaterade. Att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Att ni letar er vidare på egen hand. Och ja, vi är naturligtvis väldigt, väldigt tacksamma för bidrag på Swish och Patreon gåvor också. Gåvor och bidrag. Och vi, ja, som sagt, vi har ett arrangemang i helgen, och men vi kommer att köra fredagsmyset tidigare på fredag. Därför. Och ja, med det så får vi väl säga tack för idag och önska alla en trevlig onsdag. Det hände ju rätt mycket alltså. Så. Det var ju så att säga 80% större informationsmassa i det här myset än annars. Hoppas ni stod ut i alla fall. Okej, vi syns på fredag.